Jag är vägen, sanningen och livet. De välkända orden hittar vi i Bibeln, och det är Jesus själv som uttalar dem. Jag tror att han är vägen, men kanske inte den enda vägen resonerade en modern frikyrkopastor lite filosofiskt. Och Han fortsatte. Varje människa har sin väg till Gud. Och jag vågar inte säga att den ena är bättre än den andra. Men det stämmer illa med Mästarens ord. Han talar om sig själv som Vägen, inte en av vägarna. Och för att göra det riktigt tydligt fortsätter han. Ingen kommer till Fadern utom genom. Mig. Jag kan inte gå utanför mitt mandat och antyda att det går att bli frälst utan att möta Frälsaren. För att predika, det är inte att presentera en massa eget tyckande. Mitt uppdrag och mitt ansvar inför Gud och människor är att förmedla Bibelns budskap Rent och klart. Jesus är Bibelns centralgestalt. Hela Gamla Testamentet pekar fram mot honom. Evangelierna berättar om det otroliga att Gud blev människa, föddes in i vår värld, för att bli ett försoningsoffer för våra synder. Apostlagärningarna vittnar om hur frimodigt de första kristna förkunnade Kristus för folket. Studera den bibelboken och märk hur fokuserade de är. Hur totalt Jesus-centrerade de är i sitt sätt att tala. Och anden bekräftade deras budskap. Människor i tusental upplevde livsförvandling, blev födda på nytt och fyllda av Anden. Breven i Nya Testamentet är oerhört Jesuscentrerade. Korset är hela tiden i centrum. Försoningens hemlighet förklaras. Ja, det är sannligen Jesus, från början till slut. Och Han framställs som helt unik i minst fyra avseenden. Ett, han är den enda vägen. 2. Han är den enda medlaren mellan Gud och människa. 3. Han är den enda grunden. 4. Hans namn är det enda namnet som kan ge oss frälsning. Jag känner ingen annan som kan förlåta synder, lyfta av skuldens börda och befria oss från syndens makt. Jag vet inte om nåt annat namn som kan förmedla frälsning. Om det finns många frälsningsvägar blir korset och försoningen obegriplig för mig. Varför måste Jesus dö om jag kan komma till Gud utan att först ta emot nåd, förlåtelse och nytt liv i hans namn. Den som verkligen blivit född på nytt vet i djupet av sitt hjärta att det är genom Jesus nåden räcks oss. Tecknet på att jag är född på nytt är Andens vittnesbörd i mitt inre. Och Andens uppgift är att förhärliga Jesus. Så säger Bibeln. Andefyllda kristna strålar Jesus, lovsjunger Jesus, vittnar om Jesus. Och de bekänner lik Paulus. Nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och Johannes som har blivit kallad kärlekens apostel. Han uttrycker det så tydligt och klart. Den som har Guds son har livet. Den som inte har Guds son har inte livet. Men hur går det då för alla människor som aldrig har hört talas om Jesus? Frågar någon indignerat. Svar? Det får jag överlåta till Herren, den store och rättfärdige domaren. Men min uppgift som kristen är att kristallklar, är, är kristallklart beskriven i Bibeln. Jag ska berätta de goda nyheterna, evangeliet, för alla jag träffar på jag ska göra allt för att vinna så många som möjligt för Kristus. Då jag träder fram för att predika har jag ett ärende. Och Jag citerar på nytt igen Paulus. Jag vill inte veta av något annat än Kristus den korsfäste Kristus. Vad ska jag då göra med denne Jesus? frågade Pilatus. Den frågan är brännande och aktuell idag. Den borde egentligen ligga till grund för varma, inliga utmanande väckelsepredikningar i varje kyrka och kapell. Bibeln lovar att om vi i vårt hjärta tror att Gud har uppväckt HONOM från de döda och med vår mun bekänner att Jesus är Herre blir vi frälsta. Himlen TV7, en fristående och samfundsoberoende tv-kanal som inte får något statligt mediestöd. Kanalen finansieras helt av privata gåvorgivare. Uppskattar du våra program skulle du vilja ge en gåva till kanalens arbete? Information om hur du ger din gåva finns här på skärmen. Och Jag vill säga tack för din gåva, och Gud välsigne dig.